Recording in progress. Då trycker jag continue här då. Det kommer upp någonting här. Så, nu kanske det funkar. Nu står det recording här i hörnet. Ja, vad bra. Då så. Då vet vi att det funkar. Ja. Intressant. Men du, hur är det med dig då? Är det bra eller? Det är bra. Okej. Okay. Du sa att du är i ditt torp. Var ligger det någonstans? Det ligger i Gräsmyr. En liten by utanför Umeå. Men du är ganska långt norrut då ju. Ja, jag är född och vuxen i Umeå. Okay. Och så flyttade jag hit i, när var det? Slutet på augusti förra året. Ah. Så det är min första sommar här. Aha, hur känns det då? Det känns jättebra. Jag byggde ett växthus igår. Åh, vad jag blev avundsjuk. Jag vill också ha ett växthus. Inte bara jag, men jag och pappa och en granne. Okej, ett tunnelväxthus var det. Så det var rätt beslut då att flytta? Ja, okay. Mycket rätt. Var bodde du innan? I Umeå på ett litet, ja men, eller lite utanför stadskärnan kan man väl säga. Okej. Så du har gjort så här, den här flytten från stan till landet nu då? Ja, exakt. Coolt. Ja, det ser ju jättemysigt ut där i alla fall, det man ser nu. Härligt. Men du nämnde att du jobbar lite med Julia också. Ja. Men gör du det hemifrån då? Eller kommer du hit till Stockholm där vi sitter? Ja, ni gör det. Så här liksom. Ja, det är ju jättesmidigt. Ja, så att vi har FaceTime på telefonen och så jag sitter ju och gör kundmail och sånt där. Och så får jag en skaftlåda med jämna mellanrum, så täljer jag skaft. Okej, härligt. Det funkar jättebra. Men vad gör du när du inte jobbar med henne då? Vad pysslar du med? Då slöjdar jag. Aha. Jag täljer och säljer det jag täljer. Och så håller jag kurs. Okej. Så det är som mina ben typ. Men du kan leva på det här helt enkelt. På slöjd. Ja. Härligt. Ja, kunna göra det. Och så när jag bor som jag bor och har bara mig själv, så att jag har inte så mycket omkostnader i övrigt heller. Så perfekt ju. Perfekt, ja. Men kurser och så, alltså är du bunden till någon folkhögskola eller något sånt, eller du kör fristående grejer? Är fristående mest. Ja. Jag har hållit nu 2 terminer barnkurser via kulturskolan som finns här i Umeå. Okej. Okay. Så att då har det kommit ett gäng barn varje onsdag och helgit. Wow, vad tycker de då? Alltså, om kniv och så. de säger till sina föräldrar: du behöver inte hämta mig när det slutar. Du kan komma lite senare. Oj, jättebra betyg. Ja. Superbra betyg. Det är roligt. Men vi har en 3-åring, men det är kanske lite tidigt, eller? Ja. Hur gamla, hur gamla är de där barnen då? Det kan ju vara bra att börja i tid. Ja, men jag har haft 7 år uppåt. Okay. Vad coolt. Det fanns nog inte när jag växte upp i alla fall. Nej. Det kunde man inte... Ja, det fanns ju slöjd i skolan liksom. Jag kommer inte ihåg att vi fick göra så mycket tälja just. Det var mycket borra och sådana där grejer. Ja. Men jag minns det. Det var första terminerna som det har varit slöjd. Ja. Så det var... Häftigt. Ja. Men du, gör du några kurser över internet? Över så här? Jag har gjort en. Ja. Funkar det bra eller? Alltså, det var lite både och tyckte jag. Ja. Alltså, det bra var att, för det var via Hemslöjdsföreningen i Västerbotten här. Ja. Och det bra var liksom att vi hade en kamera på, vi körde karvsnitt av olika slag. Ja. Och så var vi 4 ledare. Ja. Och så var det ju liksom en kamera riktad mot själva ämnet och så en kamera riktad rakt framifrån. Ah, okay. Så att alla fick ju samma bild och liksom närbild. Om man är på riktigt så liksom får man ju stå och tränga så här. Ja, det är sant.
resan var. Men så det var ju bra. Men sen var det väl vissa som hade lite sämre kamera eller upplösning eller så här. Och så om man är det svårt att, jag tyckte det var svårt att förklara, för vi täljde kanelbullar i trä. Ja, cool. Och då är det ju lite, ja men, knepet här med fiberriktning när biten är rund. Ja. Om man inte håller liksom. Ja. Visa det i en pixlig kamera, det var svårt. Ja. Jo, men det är så här, de går så här. Jo, jag lovar, det går så här. Exakt. Ja. Men, verkligen. Men var... kunde du se vad de gjorde då, ordentligt? Ja, jag fick ju som alla. Ja. Ja, men det var ju också så här, ja men det var lite pixligt och det hängde sig någon gång och sådär. Ja. Men det var som första gången de körde det också. Så att det var jättespännande och lärorikt att få prova i alla fall. Ja. Vad heter det? Du gör ju jättehäftiga grejer. Jag har ju tittat på din Instagram såklart. Ja. Har du någonting där i närheten som du kan visa, som du vill visa? Jag ska se här vad jag... Wow. Kan du hålla den still en liten stund så det, för det pixlar lite. Så häftigt alltså. En liten slep. Ja. En liten burk. Coolt. Ja. Till karameller. Ja, precis. Lite större burk. Är det kanelbullar va? Och ett sån där ballerina. Ballerina. De ser väldigt riktiga ut alltså. Ja. Man blir ganska sugen. Wow. Häftigt. Men du, hur lång tid tar det dig att göra en sån där? Välj någon av grejerna där. Ja, alltså de här är lite varierande. Alltså typ den här med jättemycket karvsnitt, den har jag haft liggandes på bordet och så gör man ett snitt typ när man äter frukost och ett och så den har jag legat flera månader typ. Okej. Okay. Men mer en sån här köksbordsslev typ. Men sen, alltså jag får sån här ryck, typ slöjdryck ibland. Och då kan jag göra klart en slev på en dag liksom, med mönster och målning. Ah, med mönster och allt. Och då, okej, okay, från rå, liksom, träämne till färdig. Ja, wow. Men också så kanske det tar en eller två dagar. Jag vill inte heller liksom hålla på att stressa och liksom massproducera på det sättet. Man ska hinna njuta och ha trevligt också. Det är väl det som är hela poängen på något sätt. Att det är ju det liksom, det är. Det meditativa, lugna, liksom att kunna få fram någonting. Att det får ta sin tid lite. Ja, det är väldigt med. Speciellt när det är sådana där häftiga grejer liksom. Men du, jag undrar, som en sån där karvsnitt, den där med det gröna då. Ja. Om du, okej, du gör ett snitt då och då och sådär. Och sen så bara, händer det någonsin att det blir liksom fel? Eller att du bara, nej, det var inte så där jag hade tänkt mig. Vad gör man om det händer? Ja, alltså, jag brukar alltid när jag håller kurs och allting också så att, ja men, och själv, alltså ha den inställningen att det liksom kan inte bli fel. Det blir liksom bara något annat då. Så får man göra något, ja men det kanske blir en liten böj på det där snittet då, eller något sånt. Träet ville inte, som jag då. Ja. Det är ju ändå, man måste ju ändå kompromissa på något sätt. Så du liksom, då går du vidare därifrån, bara, det är bara att gilla läget. Och så, gör du, så får du liksom det styra hur du fortsätter. Precis. Ah, coolt. Jag liksom, som röd tråd genom allt jag gör, typ att jag är på upptäcktsfärd. Härligt. Men du, har du väldigt klar bild i huvudet innan du börjar vad det ska bli liksom? Nej. Nej. Oftast inte. Jag kan säga, ja men det här känns som en bladslev typ. Alltså en slev med blad på. Och så. Men sen formen och liksom allt sånt.
det får liksom växa fram eftersom. Ja. Coolt. Ja. Vad får du tag på ditt virke då? Hittar du det? Ja, jag har lite släkt som har skog och sånt, så att jag har ända sedan jag var, ja men sedan jag börjat hälja på riktigt typ, så har jag önskat mig björk när jag fyller år och julklapp och allt sånt där. Ja. Får men du sen, stora bitar då? Sen, vad gör du med ja, dem? Då har jag fått liksom sådana rejäla ämnen som jag får kliva upp som jag själv vill ha dem. Men sen på gården där jag bor här nu så finns det en del tillgångar också, så att jag får vara och ta. Bra. Jag behöver ju inte så mycket liksom. Nej, inte så mycket åt gången kanske. I alla fall. Precis. Kanske regelbundet att man vill ha. Ja. Det kan ju vara knepigt liksom, för en del att få tag på. Exakt. Men hur började du då? När började du? Varför började du? Alltså, jag har alltid liksom gillat att hålla på med händerna och grejat och ja, men byggt saker och uppfunnit grejer och gillat att rita och sådär. Jag ville bli arkitekt sen jag var liten och så också. Men sen, ja men, med arkitektdelen här så har jag mer liksom far in på byggnadsvårdshållet ju äldre jag blivit liksom. Det är alltid det jag tyckt varit fint också. Det är sådana hus jag har ritat, liksom äldre hus och så. Ah. Och det är så du bor nu också? Ja, precis. Ja. Exakt. Så jag låg en kväll och googlade hemma bara byggnadsvårdsutbildning i närheten av Umeå. Och då hamnade jag på Vindens folkhögskola till slut. Ah. Så då gick jag där, byggnadsvård ett år. Helt fantastiskt. Och där har de även en linje som heter trä och smide. Som är liksom slöjd typ. Och det här var, jag började i Vinden 2017. Och så gick jag 17-18 byggnadsvård. Och så 18-19 så gick jag trä och smide. För jag gick ett till år. Man var liksom garanterad ett till år om man hade gått tidigare. Så jag bara, jag är inte färdig här. Så gick jag där. Och då var det liksom, alltså jag har täljt lite innan när jag var yngre också. Jag fick, vi var i Nusnäs när jag var typ 8, då fick jag min första kniv och en liten sån dalahäst. Ja. Så satt jag var där. Och så har man väl hållit på lite grann sen, men inte liksom på det här sättet. Så. Men då har din resa ändå gått ganska snabbt, tänker jag, från att du har börjat till att du har liksom blivit jätteduktig på det här. Det är ju jättecoolt. Ja, det var som att ja, men jag fick liksom ja, men, täljkniven i handen där på, i Vinden, så det var som att en hörnbit i mitt livspussel typ föll på plats bara. Och jag kände, vad häftigt. Wow. Jättehäftigt. Det är det här jag vill göra liksom. Men du, om man vill lära sig då, om man inte har täljt någonting innan men man är intresserad, om man är intresserad av till exempel så här karvsnitt och sådana här fina mönster som du gör och så. Vad har du för tips då? Hur ska man komma igång tycker du? Vad behöver man för grejer och sådär? Man kan ju gå en kurs hos mig. Det är klart. Det är en jättebra idé. Ja. Kan du tänka dig att ha en sån kurs online då? Eller ska det vara en person? Alltså, jag gillar att ha fysiskt. Ja. Det, om det går. Ja, exakt. Det är inte pandemi. Men nej, men jag tycker inte heller att det ska vara liksom världens tröskel för att man ska komma igång. Liksom. Alltså, jag har ju en karvsnittskniv, men man behöver ju inte ha det. Har man liksom en vanlig täljkniv kan man ju bara tejpa typ. Så att bara spetsen är framme så man inte skär ihjäl sig liksom om händerna. Smart. Och liksom sitta och harva med den. Prova om man gillar det. Typ. Ja, exakt. Och då behöver man ju liksom inte en hel verkstad. Eller liksom, man behöver ju knappt ett köksbord. Man kan ju typ sitta på golvet om man skulle vilja. Nej, men tröskeln behöver inte vara så hög för att komma igång. Men finns det några bra så här resurser typ på YouTube eller något sådär som du vet om? Eller har du lagt upp någonting eller sådär som man kan få lite guidning? Alltså jag vet faktiskt inte. Jag har inte varit och kollat så mycket.
jag måste experimentera själv typ. Mm. Men jag har Jogges böcker och där finns det ju lite liksom, klassiska snitten. Och har du dem där? Har du dem där? Ja, det tror jag att jag ska ha. Vill du visa? Mm. Om du har några verktyg, får du gärna visa dem också. Mm-hmm. Den känner jag igen, den där boken. Ja, är den bra? Den tycker jag är bra. Ja. Jag typ kommer mig igenom halva kanske. Jag har inte hunnit läsa allt. Men okay. Okay. Tid och så har jag ju den här. Ah, okej. Okay. Okay. Så ett par böcker eller, och en kniv. Eller kanske bara en kniv och träämne. Och så sätta igång och... Men om man inte har gjort det någon gång förut då, om man inte, om man känner sig liksom där säkerhet och så. Mm. Eller så här, när du gick den här kursen, liksom, vad började ni med för moment? Kommer du ihåg? Alltså rent att tälja så började vi ju med täljgrepp. Det finns ju lite olika täljgrepp som är säkra och liksom ergonomiska typ. Man ska ändå hålla resten av sitt liv. Och håller man på jättemycket så är det ju jätteviktigt. Mm. Egentligen, även fast man sitter som en ostkrok varenda gång man sitter. Men du, om man kommit igång nu då, och så mm. känner man, men alltså det här, som du, liksom, det här var en hörnsten i mitt liv. Mm. Och så vill man fortsätta, och så vill man säga, jag skulle vilja liksom göra det här på heltid kanske. Jag vill inte hålla på med vad det är nu jag håller på med nu. Jag vill hålla på med slöjd. Mm. Har du något tips då? Vad skulle du säga? Ja, men bara kör. Och typ utforska sig själv. Liksom. Mm. Vad är liksom mitt formspråk? Och vad, när liksom känns slöjdfröjden som mest för mig? Och köra på det. Mm. Något som gör en glad liksom. Och oftast när man är sig själv så brukar ju det gå hem. Och det stämmer nog ganska mycket konst egentligen. Alltså allt från så här, konstföremål till musik till litteratur. Jag vet inte att det lyser liksom igenom om det är på riktigt. Ja, på något precis. Sätt. Ja, coolt. Coolt. Vad har du några andra hobbies då? Alltså jag tycker väldigt mycket om typ så här långdistanslöpning och skidor och cykla och simma och sånt. Mm. Vilket är en ganska bra kombination när man liksom, när det är ganska statiskt liksom, när man är statiskt i sitt jobb typ. Motverka ostkroken. Ja, exakt. Så att det blir mycket sånt. Ja. Okay. Och ta i. Och jobba med kroppen. Ja, exakt. Cool. Det tycker jag om. Och så gillar jag gamla bilar. Och... Mekar du med dem eller? Ja, tillsammans med pappa oftast. Aha, härligt. Jag får lära mig allting. Vi har renoverat en gammal folkabuss nu i 4-5 år som är klar nu. Så att den luffar runt i en camping. Blir det turné sen då, eller? Ja, vi får väl se. Det är väl lite tanken att det ska vara som en rullande slöjdstuga. Ja, om du åker runt och gör, du kan åka runt och göra kurser eller så här i hela Sverige. Ja, exakt. Det här har nog varit jättepopulärt. Sådana idéer. Ja, coolt. Jag pratade med någon som hade något liknande koncept för skolor som... inte har så här en ordentlig slöjd eller sin egen liksom slöjd sal eller vad man ska säga. Och då åker han till de skolorna och så har de liksom slöjdlektionerna, utgår de ifrån hans sån här buss eller vad det nu är han har för någonting. Så det var ju ganska smart tyckte jag. Ja, verkligen. Eftersom
ja, då alla barn behöver ju få tillgång liksom, till det här ämnet. Exakt. Ja. Jag skulle fråga dig, vad använder du för färger när du målar? Linoljefärg. Såna konstnärs linoljefärger på tub bara. Okej. Bra, jag var bara nyfiken. Vad är, så när man jobbar med slöjd då på heltid i olika former som du gör, vad är det bästa med det, tycker du? Att få göra det jag tycker mest om hela livet. Det är nog det bästa. Och att jag liksom kan styra min vardag ganska mycket. Ja. Att det är så trevliga människor man möter och liksom man får möjlighet att, oftast så får man ju åka runt lite i Sverige och liksom om man håller kurs och sånt där. Mm. Så man får se en del också. Ja. Vad heter det? Vad var det som gjorde, tror du, att du har vågat ta det där klivet och liksom, nu ska jag göra det här, jag älskar det här. Och så finns det många som bara, jag skulle vilja, men så gör man inte det liksom. Vad är skillnaden där? Har du något tips? För att våga? Jag vet inte riktigt. För mig var det nog liksom att jag tyckte det var så otroligt kul och så bara fortsatte och sen började liksom folk höra av sig och vilja köpa saker och gå kurs och sånt och till slut så hann jag liksom inte göra något annat och då tänkte jag, nu kör jag. Okej, så när det fanns ett tecken typ så bara, nu kör jag. Ja, exakt. Bra, cool. Och sen kör jag väl tills det inte går längre eller så går det jämnt liksom. Ja. Jag har eller liksom hur? Här, det får bli som det blir. Ah, nu går det bra. Finns det någonting som du inte gillar med det, eller som du saknar i det här yrkesvalet, eller hur man ska säga? Det här livsvalet, livsstilen? Jag vet inte. Nej, men det kanske inte är någonting. Nej. Det kanske just bara är grymt. Faktiskt. Det är jättegrymt. Och vad har du, så planerar du mycket liksom inför framtiden? Eller du sa ni så här, jag kör så länge det går och sen så, det kanske går alltid. Liksom. Mm. Vet du så här, vad har du framför dig det här året, nästa år? Har du så här planer eller hur? Jag har ju lite kurser och sånt inbokat och så med lite slöjdbeställningar och sånt där som jag får ibland. Mm. Men det långsiktiga målet är väl att bo, jag vet inte om jag kommer bo kvar här jämt, jag hyr bara här nu, men bo på en gård, vara typ självförsörjande, slöjda, ha kurser. Mm. Ja. Coolt. Vem vet? Finns det någon sån där lite community runt där du bor som är så här, som är inne mycket på så här självförsörjning och så? Det gör det. Ja. Det är en väldigt fin by på så sätt. Ja. Många som är, det finns både konstnärer och timmermän och liksom alla är liksom drar åt, eller inte alla, men de som jag umgås med drar mot samma håll typ. Mm. Och samma värderingar. Mm. Så det känns jättekul. Härligt. Ja. Jag undrar ibland hur mycket liksom, här pandemin som var har ändå hjälpt till att folk och våga tänka lite mer så här. För att man var ändå hemma mycket och liksom det här med globalisering och så här, oj då, vad händer om det inte funkar som innan och så? Man måste vara lite mer lokal, man måste tänka lite mer lokalt. Ja. Så det är ju ganska intressant liksom. Men jag antar att det är många som har levt så här och tänkt så länge. Och helt plötsligt nu så får de liksom lite mer uppmärksamhet också. Precis. Nu får de lite cred. Ja, det tror jag det är. Och innan har de inte fått så mycket cred kanske. Nej, exakt. Ja. Coolt.
Det ligger mycket i det. Ja. Men vad heter det? Har du någon så här förebild? Ja, men när jag började så tyckte jag att Jögge var riktigt häftig. Han var stor inspiration för mig, och det är han ju nu också. Ja. Vi bor ju nästan grannar till och med. Eller inte nästan, men grannbyn i alla fall. Okej. Så han, och så ja, men hade vi, eller ja, i vinden så hade vi en veckas bildhuggeri med en bildhuggare som bor här, och han är ju också jätteduktig. Mm. Ja, så han var lite i då, men sen alltså typ min morfar, min pappa. Coolt. Det är typ det. Har du många liksom nära kompisar som gör något liknande, eller så här, ja, gör de väldigt annorlunda grejer? Är folk nyfikna på det du gör? Vad får du för reaktioner när du träffar en så här ny person? Ah, jag håller på med slöjd. Vad säger folk då? Alltså, mina kompisar har jag haft hela livet typ. De är... Ja, men många av dem håller väl ändå på. Kanske inte att slöjdar, men typ annat hantverk. Men annars när jag träffar dem så kanske vi... För vissa känner jag, eller har kompisar har jag sen när jag spelar fotboll och liksom idrotten och sånt. Så då kan man ju... Då har man ju det gemensamt. Ja. Så. Men sen känner jag att jag har fått väldigt mycket, alltså sen jag började slöjda och allt med, ja, men Instagram och allt sånt, man har ju fått väldigt, väldigt många fler kompisar liksom som håller på med samma sak och som man liksom pratar samma språk med typ. Liknande intressen. Ja, exakt. Ja. Men oftast när jag, ja, men träffar folk utifrån som är helt liksom, helt ovetande som var slöjda, de vet ju knappt vad, eller alla vet väl vad tälja är, men liksom när jag säger karvsnitt, de bara, vad är det? Så, men vad har du för riktigt jobb då? Typ och sånt där. Och vad säger du då då? Ja, det här är mitt jobb. Coolt. Ja, det är väl lite, ja, det är väl, det är så himla roligt det där med riktiga jobb. Och... Ja, vad är det? Ja, vad är det då nu för tiden? Det är ju väldigt, väldigt, väldigt gammeldags begrepp, känns det som på något sätt. Ja. Men ja, det är väldigt inspirerande i alla fall när man får prata med någon som du, som ändå så här, jag gör någonting jag älskar. Det är inte någonting som folk ploppar i kategorin riktiga jobb. Nej, och det gör det ju så himla mycket mer spännande på något sätt. Ja. Och inspirerande också. Och jag tror att det är många som kommer tycka att det är liksom väldigt spännande att lyssna på dig och känna sådär, åh, jag vill också. Ja. Så kanske är det någon som liksom tar klivet efter att ha liksom läst det här eller sett det här eller så. Ja. Det jag hoppas, det är det vi hoppas på. Mm. Oj, nu kom det en notification här också. Vänta. Ska jag ta bort den här. Jag har faktiskt frågat om sakerna som jag hade tänkt att fråga. Har du några frågor till oss eller till mig? Antingen liksom om den här, om det här intervjun eller något annat. Eller så. Vilka fler ska ni intervjua? Jag vet inte riktigt, men den här listan som du skickade var ju toppen. Ja, så ja. Jag tänkte väl några fler där. Mm. Och sen så försöker jag just nu få tag på en kille som har, en man, som har skrivit en avhandling vid ett universitet i USA. För några år sedan, det är inte jättenytt, som handlar om alltså woodworking och woodcarving och psykologi, alltså mental health. Jaha. Och det här meditativa elementet som finns. Jag
försöker få tag på, eller jag har fått tag på honom, så jag hoppas att vi kan prata med honom, för att han och han jobbar som psykolog tror jag också nu. Så jag är jättenyfiken på vad han liksom hittade i sin research. Ja, det ska bli jättespännande om han går med på att prata med mig. Ja, annars är lite olika verktygsmakare och olika täljare och definitivt fler på din lista om de vill. Men nu när de ser att du är med, så kanske de vågar också och vill. Liksom. Så. Har du vägarna förbi Stockholm eller i framtiden? Något som du vet om eller något planerat? Det är väl inget planerat, men säkert. Ja. Om du har det och du har lust att ses, så får du jättegärna höra av dig. Så kan vi hitta på någonting tillsammans. Det vore jätteroligt att ses på riktigt också. Annars kanske, man vet ju aldrig, det kan ju vara, kanske bli någon kurs eller något sådär också. Men i alla fall, du får jättegärna höra av dig. Tack så jättemycket. Tack själv. Du får ha det så bra. Lycka till med allting. Och vi följer dig och ditt arbete från Instagram. Ja, du får ha en jättefin eftermiddag då. Jo, men tack detsamma. Tack. Hej då.